Då ska vi göra en splits på Polaropes Dynamic 3003. Det är en racinglina, 100% Dyneema-kärna, mellanstrumpa och ett polyesterhölje. Denna är rundflätad. Börjar vi med att göra en stoppknut. Här får vi nästan 3 meter in på linan. Får vi göra en stoppknut. Börja med att ta bort tejpen. Den är alltså treflätad då. Så ett ytterhölje, en mellanstrumpa och en innerkärna. Vi drar tillbaks ytterhöljet. Så. Och först har vi ett mått på 30 cm. Sen ska vi ha ett öga. Så gör vi ett öga på cirka 25 cm. Sen gör vi nästa markering på 30 cm till. Där tejpar vi mellanstrumpan. Sen drar vi tillbaks mellanstrumpan. Så. Vi saxen, drar tillbaks rejält, klipper man försiktigt. Så, tar man bort mellanstrumpan, visar vi en tråd. Så, det gäller inte att klippa i innerkärnan som är det starka på den här linan. Nu gör vi vår första markering här på 30 cm. Och nästa gör vi på 25 ifrån den 30 cm, det är vårt storlek på ögat. Och här blir den andra markeringen, så går vi in i centrum. Så vi har lika mycket trådar på var sida. Och för igenom vårt öga. Drar igenom den så. Vi sträcker igenom våra markering. Och lika så där i centrum. I vår markering där. Går vi in. Nyper till. Stoppar in vårt öga där. Vränger den över. Så. Detta läge kan vara bra att tejpa änden. In våra nål. Vrider så. Sträcker till. Vänder på splitsen. Änden här. Och så nära som möjligt försöker vi hitta centrum mellan trådarna. Där hittar vi. Då går vi igenom med en loop till. Så, sträcker till. Då tar vi våran cellmanål. Så går vi in i centrum här. Kärnan. Lirka oss ner. Lägger i ytterhöljet. I läget kan vi ta bort den tejpen.
tar vi ut änden. Ta bort tejpen. Cirka 10 cm från änden. Gör jag mina skalningar. Så. Sträcker tillbaks. Ser man att den har kommit ut. Sträcker man upp innerstrumpan. Så. Så börjar man dra upp slacket som finns på ytterhöljet. Hålla den sträckt. Dra allt slack här. Kan vi bryta där? Ja. Ja, varsågod. Så, då har vi fått bort allt slacket i ytterhöljet. Känner man det är tomt här uppe. Här inne kommer då våra första loopar. Där ska vi göra en tagling. Då får vi ha taglingsgarn. En bra nål. Det är skönt att ha en sån handske så man inte sticker nålen genom handen. Man känner här var taglingen eller vad heter det, splitsen kommer. Här inne har vi den. Sätter vi nålen rätt igenom där. Så. Kan vi göra en liten knut på änden här. Sätter vi ett par stygn här. Så. Så lindar vi vår tagling. Så. Sätter vi igenom våra nål. En tång är alltid bra att ha. Thank you.
klipper vi den. Så vi tar bort det hytterhöllet som vi inte behöver ha. Klipper vi bort allt överflödigt ytterhölje. Så. Nu har vi ett öga. Och i detta läget nu då, nu har man ju obehandlad Dyneema fiber här, och då behandlar man den med Dyneema coating, en polyuretan coating, vattenbaserad. Man doppar ner och drar av, och man får ett fullvärdigt skydd för slitage. Sen är splitsen klar.